Hejsan, hejsan. Hej. En biljett till Star Wars episode 8, tack. Absolut. Två biljetter till Star Wars episode 8. Nej. En biljett. Jag förstår. Nej. Alltså jag ska gå själv. Själv? Ja, alltså mina kompisar har redan sett den så jag tänkte, ja, då får jag se själv då. Du ska gå på bio själv. Mm.